Hej, Tunedal heter jag. Du vet, när brott begås i Sverige så får vi inte veta vilken nationalitet som personen tillhör. Varken i media eller från polisen. Vi får inte ens ett signalement. Men när det går till rättegång, åtal, då blir det offentligt. Och jag tänkte slå ett slag för de våldtagna kvinnorna i Sverige. Jag tänkte berätta om de här fallen, kanske då och då. Och jag läste alldeles nyss ett fall från Ludvika där en kvinna blev gruppvåldtagen av 8 personer. 8 män i åldern 19 till 25. Alla 8 var asylsökande och eritreanska medborgare. Fallet är bisarrt. Alltså de slog henne med en kastrull i skallen och hon hade det förbaskat tufft efteråt. Men det var bara en av de där 8 som fälldes. Kanske det märkligaste av allt, det var ju att åklagaren inte yrkade på att de skulle utvisas. Man undrar ju vad det är frågan om. Drömmer man? Eller? Vad är det som pågår? Ja. Så tror man då att om folk kommer till Sverige från länder där man har en annan kvinnosyn, att det påverkar våldtäktsstatistiken? Tror vi det eller? Att våldtäkterna ökar, det vet vi. Det spelar ingen roll vilken statistik du kollar på. Sen 1975 så har det gått upp. Och det lite svagt i början, men sen allt brantare. Trenden är så här jättetydlig. Det anmäls över 6 000 våldtäkter i Sverige idag per år. Jämför det med Danmark, som jag gärna pratar om, där det används ungefär 500 eller 600 per år. Ja, det är ju ett mindre land. Men kolla på gapet. 6 000. Över 6 000. Så jag tror att om man frågar folk den frågan så kommer de flesta säga att det finns ett samband. Det borde finnas ett samband. Kvinnosynen har ju viss betydelse ändå. Ja. Hur vi ser på kvinnor. Alltså. Men frågar du politiker så får du antagligen ett annat svar. Då blir det lite mer komplicerat. Och det beror mångt och mycket på en person. Alltså, det här är enligt mig. Det finns en kille som heter, jag ska läsa hans namn. Jerzy Czernecki. Professor. Kriminolog på Brottsförebyggande rådet. Du kanske har hört hans namn. Man ser honom ofta på tv och man ser hans namn i artiklar där de här sakerna diskuteras. Han har en helt annan syn på det här. Han menar att det inte har något samband överhuvudtaget. Nej. Och frågan är om ens våldtäkterna ökar. Det motvilligt har jag sett. Kanske inte han, men någon annan från BRÅ har erkänt. Ja, våldtäkterna verkar gå upp. Men de förklarar det på alla möjliga sätt. Right. Som de gör, du vet. Jag ska läsa en kommentar. Det är från en kollega till Jerzy. Hon är inte professor vad jag förstår, men hon heter i alla fall Klara Radilova-Selin. Hon blev tillfrågad om det här. Stämmer det? Ökar det våldtäkterna? Ja, sa hon. Du vet inte tusan om det gör det. Hon menar att det finns en ökad villighet att rapportera och anmäla. Okej? Hon ser det nästan som positivt. Hon sa, jag ska läsa ordagrant vad hon sa. Så här sa Klara Radilova-Selin.
Oavsett vad ökningen beror på är den på sätt och vis önskvärd, säger du. Okej. Hon menar ju då att svenska kvinnor har blivit modigare och vågar anmäla. Och det är därför vi ser en ökning. Jag blir trött alltså. Okej, så det betyder att för 20 år sedan så var de fegare. Okej. Ja, men det är ju tänkbart kanske, jag vet inte. Men det blir lite bisarrt. Det betyder ju då att danska kvinnor är fegare än svenska kvinnor. De vill inte anmäla till samma utsträckning som svenska kvinnor. Men så här håller de på. Förklarar. Ursäktar. Och det här tycker jag är farligt. Det får oss att titta åt fel håll. Och det förhindrar oss att komma fram till en lösning. Jag menar, ska vi sitta och applådera medan den här våldtäktsstatistiken går upp? Säga ja, hurra, svenska kvinnor blir modigare och modigare. Jag tycker det är farligt. Jag undrar om inte den här Jerzy Sernecki. Just det, Jerzy Sernecki. Undrar om inte han är farlig. Kanske en av Sveriges farligaste män. Han har andra ursäkter också. Han säger att kvinnor är mer benägna att anmäla utlänningar. Okej. Vad betyder det? Jo, det betyder kanske då att efter att kvinnan har blivit våldtagen så säger hon, jaha, du var svensk. Okej, då ska jag inte anmäla dig. Men gör inte om det. Men så är det en utlänning som säger, jaha, du är utlänning. Du är invandrare. Då tänker jag anmäla dig. Jag vet inte. Jag tror inte på det där. Och varför skulle det öka i så fall? Hela tiden. Nej, jag får inte ihop det där. Så Jerzy Sernecki, sluta snacka så mycket skit. Okej? Och avslöja den där snubben för vad han är. En skojare helt enkelt. Han sitter där med sina diplom på väggarna och ser märkvärdig ut i tv-studion. Och bara vräker ur sig saker. Professor, okej. Ja, men vad vi behöver i alla fall i Sverige, vi behöver ställa oss upp och säga det är nog nu. Vi vill inte se våra kvinnor våldtagna till den här utsträckningen på något sätt. Vi vill inte det. Jag vill inte det. Jag vill att tjejer ska kunna gå fritt och känna sig trygga i Sverige. Det vill jag. Okej. Så byt politiker. Byt ut de här mespropparna som bara snackar skit. Och rösta på folk som vågar stå för vad de tycker och inte är så rädda om sina rykten. Rösta annorlunda. Okej. Hej.